Jag räknade först hur många larver, alla larver tillsammans. Det blev 20 löv sammanlagt. Och så tog jag det gånger 4. Eller vi tog det gånger 4 och då tog vi fram att det blev 80. Att det var 4,5 timmar så blev det 90. Okej. Är du med på hans lösning, Ida, eller? Var det du som hade den lösningen? Alltså egentligen var det hans lösning. För jag gjorde det från början. Okej. För jag gjorde det på ett annat sätt. Ja, hur gjorde du då? Först räknade jag hur många löv som 8 larver äter en timme. Och sen det gånger 4 som blir 80. Och för att det är 4,5 timmar. Okej. Då tycker jag att ni fortsätter att försöka hitta något annat sätt att lösa uppgiften också.